När vi frågar svenska folket hur många som har testat ett AI-verktyg så är det stor skillnad mellan unga och äldre. Unga använder det i stor utsträckning och äldre i lägre utsträckning. Det här tror vi riskerar att leda till ett kunskapsklapp mellan olika generationer kring en teknik som kommer påverka oss väldigt mycket i framtiden. Sen finns ju såklart också risken att man går miste om möjligheter och allt kul man kan ha med olika AI-verktyg. Och här för att lära oss hur vi ska våga och komma igång med de här generativa AI-verktygen och kanske också vad vi ska navigera oss förbi för, för olika risker är en av mina stora favoriter, Sveriges internetdrottning, ann marie Eklund Löwinder. Välkommen hit. Tack så mycket. Det där lät ju någonting. Ja, men din gamla arbetsplats också. Var vi är det min har. krona? <laughs> Den får du sen. Eh, vi har ju till och med uppkallat ett rum här efter dig sen du slutade. Ja, mm. ja det är så fint. Jag ska flytta in där sen när jag, när jag går i pension på riktigt. Mm. Men nu ska du lära oss om generativ AI. Ja, mm. alltså kom igång med AI. Det låter som jumpa programmen Och det är verkligen över till något helt annat, måste jag ju säga. Eh, för nu har vi ju hört en hel del om både möjligheter och faror på nätet framförallt när man handlar och när man rör sig i sociala medier och lite vad det nu är. Ja, ni ser ju hur gammal jag är. Ehm, och jag tänker så här. Jag, varför pratar hon om det här, hon som jobbar med säkerhet och har gjort så i 40 år? Ja, men det är ju för att jag tycker om teknik. Jag tycker teknik är superroligt. Jag älskar att testa nya saker. Så att, ja, varför inte? Jag har jobbat ändå med internet, och, och it och cybersäkerhet i 40 år. Ehm, och hela tiden måste man lära sig nya saker just därför att det händer nya saker som man måste akta sig för. För att kunna veta vad man ska akta sig för måste man också bli bättre på att veta vad som finns och vad som är möjligt. Så, och jag tror dessutom att den som inte lär sig mer om AI idag kommer att hamna på efterkälken. Därför är det så viktigt nu att ni börjar testa. Det är väldigt många som säger att ah, vi, vi håller på med AI eller vi jobbar med AI. Jag tror att det är väldigt många som fortfarande kan säga egentligen, jag håller på att lära mig om AI, för det är precis det vi gör. För det finns ju extremt många verktyg. Eh, generativ AI, var det någon, sa, sa Björn här. Men i vårt dagliga liv kommer vi kunna använda AI till allt och även om vi inte själva använder det så är det någon som gör det åt oss och kommer hjälpa oss på traven med hjälp av AI så att allting blir enklare, snabbare, bättre, snyggare och vad är det nu för någonting. Det finns extremt många verktyg. ChatGPT. Vi har Midjourney journey som vi bilder, FireFly, Gemini, Copilot och allt det här finns antingen som man tar ner som en app eller så finns det inbyggt i redan befintliga appar. Den här listan med AI-verktyg växer väldigt, väldigt snabbt. Och oavsett om man jobbar hos någon och är en arbetsgivare så bör man ha en AI-policy, det vill säga man behöver tala om för folk vad man får och vad man inte får göra. Eh, och det här kan man ju kanske tänka på hemma också. Jag kommer tillbaka till det lite grann. Det är bra att vi är välinformerade, så vi vet lite grann om riskerna. För många kan AI verka svårt och komplicerat, eh, kanske till och med lite läskigt. Och enligt den här undersökningen som jag nämnde om svenskarna och AI så är det ju bara tre av tio som har tagit steget och börjat testa ett AI-verktyg. Hör du till dem som inte har provat det ännu? Ja, men som privatperson, igen, det finns oändligt många möjligheter och så mycket man kan göra med AI. Alltså Det är som en sökmotor på steroider och, och lite, lite till. Alltså riktigt, riktigt kraftfullt. Och om man skulle jämföra en sökning med en vanlig sökmotor eh, som till exempel Google, Firefox eller någon annan och när man ber eh, om hjälp via en AI då är det stor skillnad på träffsäkerheten och hur direkta och tydliga svar man får. Som det mest kända generativa AI-verktyget är utan tvekan då det som kallas för ChatGPT. ChatGPT använder sig av en så kallad språkmodell. En typ av AI som är byggd för att gissa sannolikheten för hur till exempel en text ska fortsätta att utformas. Det här låter ju lite magiskt och i, om jag skulle säga någonting om det så tycker jag faktiskt att det är lite magiskt. För hur det än är så känns det som att det här inte bara är en gissningsmotor som gissar nästa ord, utan det känns också som att den gör någon typ av analys och bedömning och försöker förstå vad det är du är ute efter. Så gissningsmaskin eller inte. Ofta är den också väldigt bra på att komma med bra svar. Ofta, säger jag, men inte alltid. Och det är kanske det som är det viktigaste att ha med sig när man börjar utforska den här typen av verktyg. Jag menar, det är lite som ordspråket, som man ropar i skogen får man svar. Det gäller att vara ganska tydlig och specifik med vad det är man vill. Eh, och ju tydligare du blir på att ställa frågorna, desto bättre svar får du. Och det är det som kallas för promptning, eh, det vill säga ställa frågor till verktyget. Precis som en människa som gärna vill vara till lags eh, och svara så bra som möjligt så utifrån det som lärs kan en AI också försöka gissa vad det är eh, egentligen du vill höra. Kanske till och med ljuga eh, och inte tala om sanningen. Och när en AI hittar på eller ger dig osanna svar, då brukar det kallas för att den hallucinerar. Och med andra ord så är ju språkmodeller då väldigt bra på att imitera mänsklig kommunikation. Det är som att prata med en kompis. Det finns ju till och med de som har skaffat sig en AI-vän, en AI-kompis. Det är också någonting man kan fundera på. Och man ska förstås då inte ta det här som presenteras som svar som en absolut sanning eller som fakta. AI har, till skillnad från en människa, ingen som helst förmåga till källkritik eller självkritik, för den delen, och kan inte skilja en lögn från en sanning. Så jag experimenterade naturligtvis lite då inför dagens presentation. Så jag ställde en fråga till ChatGPT innan dagens presentation. och Då var det lite grann så här. Var ska jag som senior, senior börja med när jag vill undersöka AI? Jag fick jättemycket svar, massor verkligen. Det mesta var hänvisningar till utrikiska och amerikanska källor och inte så mycket då till svenska källor. Så jag, jag tänkte att jag får förfina min fråga lite. Eh, men alltså det här går inte. Jag behöver ha tips på resurser på svenska. Då tar man liksom en fråga till och fördjupar. Och då får man tillbaka väldigt mycket också. Bra svar, kanske lite kortare då, för då börjar vi närma oss. Liksom. Eh, och Sen ville jag ju förstås att det skulle vara inriktat på äldre eller seniorer. Och Då fick jag ett jättefint svar. Svaret var Digital senior, tekniken för dig som vill förstå mer av –av marie och Torgny Lövgren. En bok som är anpassad för äldre som vill förstå digital teknik, inklusive AI. Och jag blev naturligtvis jättesmickrad. Jag hade ju absolut hur gärna som helst skrivit en sån här bok. Men det har jag ju inte. Och det är ännu värre än så. Den här boken faktiskt den existerar inte ens en gång. Så lite lurigt där. Men det är klart, man upptäcker ju snabbt när man börjar då leta på någon e-handel eller bokhandel -e att... ja men vänta nu. Den här boken fanns ju faktiskt inte. Så den var ju ganska lätt att genomskåda. Men det är inte alltid lika lätt att genomskåda en längd från en AI. Ett annat sätt, och, som har har lite, lite roligt, så tänkte jag så här... Men jag gillar katter. Det gör alla på internet. Alltså, ni vet, alla gillar katter. Och så tänkte jag, jag vill göra en, en, ett kattjag så jag bad ChatGPT göra en bild av mig som katt. Och Då fick jag så svar då, ja, men beskriv då lite grann hur du ser ut. Ja, men brunt hår, gröna ögon, knubbig och smart. Mm. Och Jag tyckte kanske att det här, ja, men det var väl rätt bra ändå. påminner lite om mig. Rätt frisyr och så där. Men jag tyckte att den var lite snäll. Så jag bad GPT, men jag vill att du gör den lite tuffare. Så det här blev min lite tuffare då, outfit, eller så, men det var kanske eh, Och då kanske inte riktigt det stämde med bilden som jag vill visa av mig själv och om mig själv, utan det får ju vara lite, lite måtta på det. Jag ser ut som en... en jag vet inte vad... Eh, framförallt så ser jag ut som en hankatt, skulle jag säga. Så inte, så, inte så gulligt. Så jag tänkte okej, okay, jag byter ut tuffare. men Inte tuffa utan kaxig. Och då blev det det här. Du vet, då är håret lite tillrufsat och, och lite... Ja, lite skarpare blick och så där. Så här roligt kan man ha en, en vanlig torsdagkväll eh, när man leker med ChatGPT Som sagt, det, möjligheterna är ju oändliga, och då inte bara för oss. Det nämndes ju tidigare, här, vi har sett flera exempel på hur man kan använda AI och det som kallas för deepfake, att lura människor att tro att de ser någonting som faktiskt inte finns. Och I en deepfake-video som såg väldigt realistisk ut så visades den dåvarande amerikanska presidenten Barack Obama eh, av en amerikansk skådespelare. Eh, han heter Jordan Peel. Han talade om farorna med desinformation och falska nyheter så som att det hade varit Barack Obama, vilket det ju faktiskt inte var. Han lånade Barack Obamas mimik, läpprörelserna synkades och överförde sina egna ansiktsrörelser också på det här genom att använda en teknik som var känd redan då, 2018. Så ni förstår, på de sex åren som har gått sedan 2018 så har det hänt oändligt mycket inom den här tekniken. I början av kriget eh, och invasionen av Ukraina då publicerades också en video där president eh, Volodymyr Zelensky vädjade till ukrainarna att de skulle lägga ner vapnen och kapitulera. Nu var kanske den inte jättesvår heller att genomskåda men artificiell teknik, intelligens och framväxten av deepfake är nåt cybersäkerhetsforskare har varnat för i flera flera år. Och nu är det ju faktiskt här. Eh, och en del ser det, de vill se och vill höra. Vi är inte särskilt kritiska. och Det har vi ju naturligtvis också sett många bevis på just genom att man blir eh, lätt lurad. Man blir lätt förledd av både felaktig information och felaktiga bilder. Och Ur integritetssynpunkt så kan det ju också vara värt att tänka på att när du skriver eller lägger in information i ChatGPT så används den informationen till att träna den här språkmodellen så att den blir ännu bättre på att svara på dina frågor och dina önskemål. Risken att det ska sitta en människa i andra änden och faktiskt läsa det du skriver ja, men den är i princip obefintlig. Men om du är orolig för hur det du delar kommer att användas så finns det ju faktiskt ett enkelt tips. Och det är att Dela inte med dig av känslig information som du inte skulle dela någon annanstans. Inte dina innersta tankar som du skriver ner i din, i din personliga dagbok eller din sjukdomsjournal eller ditt väldigt hemliga recept av någonting som ingen annan ska få ta del av. Undvik såna saker. Och en annan sak som också är bra att ha med sig det är att AI kan ha fördomar. Den är ju tränad på en språkmodell där data som används kommer från väldigt många olika källor. Och är de här källorna inte bra och tillförlitliga men då är det det som kallas för garbage in, garbage in, in out. Alltså skräp in, får skräp får ut. Om du ber om en bild också på en framgångsrik företagsledare så kommer du med största sannolikhet få en bild på en vit, medelålders man i kostym. För det är så som VDR traditionellt har sett ut. Och eftersom då AI-förslaget eh, baseras på sådana data som den har tränats på, då har den tendens att återspegla och förstärka existerande stereotyper. Den värld vi lever i idag skulle nog en gång i tiden ha betraktats som ren science fiction. Ja, och Det är klart att det är, det är, nästan det ska jag säga. Det är också så att mycket händer i vardagen utan att vi känner till det. Det är integrerat i väldigt många saker. När du har frågat din färddator eller din mobil om vägen från A till B så får du ofta ett förslag på bästa rutt och den talar om hur lång tid det kommer att ta för dig att åka dit. och Har du otur så har det hänt någonting på vägen ja, då kommer den att föreslå någon, en annan rutt, eh, AI, bakom. Eh, vad, du, vad du gör egentligen eh, Idag så kommer det finnas någonting med AI bakom som hjälper till att få det här lite mer träffsäkert. Robotdammsugaren sköter sig på egen hand. AI. Den här Uppsatsen som du skickar in, som du faktiskt har snott någon annanstans ifrån. AI kommer att upptäcka det och skriva att det här är ett plagiat. Det här kan du inte lämna in, eller så blir du faktiskt dömd för fusk. När du låser upp din mobiltelefon med ditt fingeravtryck eller din, ditt ansikte, AI. Eh, när du letar lampa på webben så får du en massa förslag, AI. Och Den kommer att visa dig annonser långt efter du har köpt den lampjäkeln <laughs> så att du fortfarande vet i bakgrunden så spökar detta AI. Men frånsett det, fantastiskt roligt, väldigt användbart. Och Jag tycker att ni ska testa, testa och ha kul. Det är faktiskt väldigt roligt. Och När ni lär er mer så gynnar det er. Då blir ni också en bättre användare, en säkrare användare. Men se upp för fallgroparna och ha kul på vägen. Stort tack, ann marie Du jag fastnar ju alltid på de här hallucinationerna. Det är så himla <laughs> roligt. Men jag har ett litet tips där. Och det är ju, Om man vill... alltså om man vill liksom undersöka själv vad en, en språkmodell eller den här gpt kan, kan svara på inte. Så kan man ställa frågor om någonting som man vet väldigt mycket om själv. Ja. Jag brukar fråga hur många svenskar som har spelat i Manchester United. Okej. Okay. Då brukar man få lite olika svar. Ehm. Det roligaste var att en målvakt som är schweizisk-portugisisk brukar listas med det här, så ChatGPT verkar uppenbart ha lika svårt för oss som oss människor att skilja på Schweiz och Sverige. Och så. Men det är också slående att den bara ger manliga förslag ja. då på svenska spelare. Vi har två kvinnliga spelare som, som har representerat Manchester United också. Så där kommer ju fördomarna in också. Ja. Jag har en god vän. Han, han brukar testa hur bra ett sådant här AI-verktyg är genom att be den eh, berätta om vad som finns på ett svenskt julbord. Den är också ganska bra. Det kan, väldigt, det kan vara väldigt roligt också. Din privata nytta, då? Vad har du mest användning för själv av de här AI-verktygen? Alltså jag läser väldigt mycket. Jag läser väldigt mycket rapporter jag läser väldigt mycket artiklar. Jag ber den om en sammanfattning, mm. faktiskt för att jag hinner inte läsa allt som jag skulle vilja läsa. Eh, jag kan också jämföra. Så här, vad, vad är de största likheterna mellan de här två olika rapporterna från de här två olika eh, säkerhetsföretagen? Eh, eller skillnaderna, för den delen. Så, och mycket, ja, mycket egentligen spara tid. Mm. Um, och en sak också, jag, när jag skriver meddelanden och mejl, så är jag är ganska kortfattad. så Jag brukar skriva mitt meddelande och säga till ChatGPT, gör det här lite trevligt. Så, fantastiskt bra användning. Mm. Ändra tonalitet i texter. Mm. Stort tack för att du var här idag. Tack ska du ha. Du arrangerar ju ett spår på internetdagarna. <laughs> ja. Jag vet inte hur förtjänt du är av en fribiljett. Men... Men jag har ju fått ett rum också. Du kommer så... få en, och så får vi hitta på nåt annat. Eller hur? Ja. Stort tack för att du kom hit. Tack så mycket. Och då vänder jag mig till er. Då. Eh, jag får nyheter om att vi hade lite problem med sändningen. Och Felet ligger inte hos er, det ligger hos oss trots att vi har backupper och säkerhetsuppkoppling eh, här. Men så kan det vara. Det som är bra är ju att inspelningen inte är förstörd. Så att när vi har eh, fått klart inspelningen så kommer vi ladda upp den och man kan titta på Ann-Maries föredrag i efterhand. Ni missade kanske någon minut, några minuter. Om man är intresserad av det här och inte orkar vänta på att ann föreläsning kommer upp så tipsar vi just nu i bild om en artikel som är rykande färsk och finns på internetkunskap.se, eller så skannar man den här QR-koden. och Där får man en steg för steg guide och saker att tänka på om man vill börja testa generativ AI.